Vidare mot Matic. Razak. Edari. Tillbaka mot Razak som går på skott. Det är inget dåligt skott i returen. Nickas i mål! Det är 3-0 för AFC United. Ferid Ali gör mål igen. Och nu är det klart. Matic, Razak, Edari och Razak igen. De står för ett riktigt bra avslut, en bra räddning av Jansson, men returen hamnar rakt framför Ferid Ali som nickar in sitt sjätte mål den här säsongen och AFCs tredje i matchen.